Och välkommen. Det är verkligen en glädje att se herr Bom. Den här Bom ser blek ut. Hoppas att herr Bom mår bra. De herr Bom skulle behöva ha någon som gav honom mat. Då tog han honom riktigt ordentligt, ja. Nå, vad skulle det vara idag för någonting då? Ska det inte vara en liten napp igen inte? Nej då, någonting helt annat som jag har på hjärtat. Åh, det kommer så oväntat. Jag behöver en docka. Det kunde herr Bom ha sagt med detsamma. Varsågod. Vad kostar den där? 5,50. Uh-huh. 5,50? Och per dussin? Samma pris. Jag bjuder 5. Första, andra, tredje. Jag ska be för att överlämna en liten gåva till hemmets pensionärer. Tack så mycket! Ett ögonblick. Med gåvan är förknippat ett litet villkor. Jaså? Mm. Jag har beslutat mig för att minska svenska statens utgifter genom att ta hand om hittebarnet Tommy. Och du milde! Var god att lämna fram hithörande blanketter. Jag kan hämta dem själv. Ta det lugnt, herr Bom. För att få ta hand om ett barn fordras kvalifikationer. Och de har inte herr Bom. Jaså? Då ska jag gå och skaffa mig dem. Ja! Om ni snålar så här med ett barn så ska ni inte ha ett dussin med mig. Ja, vi ser det. Fabian. Ja. Lilla frun har åtskilligt att lära sig nu. Vad jag vill. Nästa. Varsågod.